Ni ska få möta en före detta fotbollsproff som många känner till som är intresserade av fotboll. Steve Galloway, som har gjort oerhört många mål och som har varit både i många lag i England och sen i Umeå där han landade och gjorde en fantastisk karriär. Och Djurgården. Mm. Men han har också en annan historia, en väldigt mörk historia. i sin barndom. Och Jag ska höra lite grann om grann hur det har påverkat honom. Steve sitter nämligen här hos mig nu. Välkommen. Tack så mycket. För Du har verkligen varit med om en jättetuff uppväxt. Jo, det, det var jag så. haft stora bekymmer när man växte upp i London. på... Ja, 70-80-talet. Mm. och England under den tiden var ju, håller på att ändra sig, att bli van med invandrare. kan man säga. Så vi var som andra generations invandrare, kan man säga. Men, men du bodde först med din mamma och pappa och du var mm. äldst var det så? Jag är en äldre syster. En äldre syster. Ja. Men du, du var äldst pojke och så hade du mm. småsyskon. Mm. Och din pappa var otroligt hård mot dig. Han slog dig varje dag. Jo, han... Jag vet inte vad det berodde på, men jag, fick, jag kunde knappt andas. Om jag satt bredvid honom, som du och jag, sitter mm. nu. han klaga på mig. och säga jag sluta, sluta låta så där. Och så, jag som barn, att vad inte. För han trodde att jag andades för högt. Han tyckte att jag låter för mycket, och ingen annan hade problem med det. Hur kände du och, och hela tiden, att vara på spänn och inte veta vad, ja, vad som men, var tillåtet? Ja. för att Du fick ju stryk för nästan allting. Ja. –Jo, men det, man blir rädd ja. hela tiden. När man är liksom i närheten av honom och så vidare... Så att, mm. det, det kunde komma när som helst. För Så det var bara att han väntade att jag skulle göra någonting och sen kom de smäll från ingenstans och tog fram bältet. Mm. Men det var bara jag, det var inte min syster och det var inte min lillebror, mm. det var bara jag var som bara fick du. det. Ja. Förstod du varför det bara var du? Nej jag um, förstod inte det, jag var på något sätt glad att han inte ger sig på de två mm. också. Det kanske kan jag kännas kanske lite rättvis att han gjorde det på alla. Men han gjorde inte på dem. Ofta oftast man funderar, varför, varför det bara jag då? Du var rädd, men du måste också känna hat. Eller? Men jag hatade honom, honom så mycket som det, det, fanns inte. det fanns inte. Det var det man sett som barn och som betegud. Ta bort honom på något sätt. Mm. Döda honom, döda honom. Snälla, du döda honom. Och sen, fick jag lite tur att uh, han stack. Ju. Mm. Men om vi, innan han stack, så stack ju faktiskt mamma. Ja, Hon, hon stack innan. Hon och, lämnade bara er. Jo. Ja, jag pratade med henne om den där men jag får aldrig nåt svar. Man måste tänka på hennes bakgrund. som hon haft. Och så, min mamma var väldigt... Um, hon var ju liten i sin kropp, men hon hade en temperament som en man. Mm. Till någon som är, yeah, like, och De två tillsammans det var inte en bra kombination, för de slåss ju också. Men vad gjorde hon när hon såg att du fick så mycket stryk, visste hon om det? Nej men jag fick, inget, jag fick ingenting då, för när nej, de bodde ihop, nej, nej, för då, han slog henne. Och han slog så henne, så henne de istället. Så fort hon stack, då jo. gav han sig på dig istället? Då fick jag med, för att det var som att jag tog hennes plats och han var sur att hon hade stuckit. Och så du, det, det är också så viktigt i ett barns liv, som ett barn som växer upp sådär. Ibland, och i ditt fall också, så finns det andra människor som tur är vuxna. Mm. Det fanns en mormor som betydde mycket. Jo, det är, jag har min mormor, hon, så små, hon flyttade in hos oss ja. när han stack. You know. När han äntligen stack. Mm. Mm. Och det fanns en moster. Ja, det var en moster, jag kallar henne fortfarande anti-moring. Vi är vuxna, men vi har den här... Respekt för äldre mm. Mm. kvinnor som är från Jamaica så att man alltid säger miss eller anting. Mm. Så, så hon räddade mig antal gånger som var annan helg för hon såg vad som hände. Så hon tog mig hem, hem till henne sig. till sig ja. med mina kusiner så jag där hela helgen. Och sen. Och hur ja. var det hemma hos moster då? Oh, paradis, man. Det var julafton. Jag säger det när min pappa gick hemifrån. Det var julafton. Så även mm. idag, jag säger samma, det är ju Jag har ingenting att klaga på. Mm. Det, när man har växt upp så, allting är allting bra. Jag har ingenting att klaga på. Ja, okay, jag har inte mycket pengar eller ja, får åka i buss, eller vad det, men det är inga bekymmer. Mm. För jag har det bra, jag lever. Och, och, det, och Det är också så att det fanns en annan kvinna där på bilden eh, som var en kompis mamma som också... Jo, det var Janet, och det var min uh, bästa vän, Martin Fitzi. Vi kallar honom ja. um, sätt, Hon förstod min situation. och... Jag blir som hennes andra son. Då. Mm. Så att jag tycker... Det är kvinnorna som du ändå har haft förutom det. Det är bara kvinnor som har räddat mig. Men de har inte gjort någonting, de flesta av dem. Jag säger det mm. är. de har inte gjort någonting. Mina morbror, de, alla killar som bodde runt omkring oss, de gjorde ingenting. De mm. visste vad hände, men de, de sa inte, hej, det här är fel vad du gör med Steve. Min granne gjorde det en gång när de håller på att slå mig. De tittar runt och säger, hej, varför slår du Steve så mycket? Men det är ingen som sa att, ingen gick in och sa: Du får ja. sluta med det här. Så att jag fick aldrig, för man hade ingen um, färde som skulle kunna ta hand om det. Inte någon lärare, ingenting, mm. inte någon granne, ingen. Så att jag fick klara mig själv. Hela Men livet. Du, det var, eh, du har väl nämnt några gånger att din pappa lämnade och han bara en dag sen bara jag går ut och ta. När jag kom till Djurgården de frågade om mina föräldrar så där. Jag berättade för dem och Vad hände? Min pappa, en kväll, han gick ner på trapporna. Ja. Jag vaknade på något konstigt sätt. Och det var den enda gången han var snäll. Då. Han sa att var ska du? Jag ska gå och handla. Sa han. ja. ja, men köper någonting till mig, då. Och då började jag fatta. För han sa okej, okay, jag fixar någonting. För Det var den enda gången han var snäll. Så Jag borde är någonting som inte stämmer här. Mm. men han gick. Och sen var det sista jag såg honom. Han, men det han stängde inte ens dörren. Han bara gick ut. Dörren var öppet. I London, kunde bli rånad eller slagen. Han bara gick, lämnade dagen öppen. Vad kände du då när han hade försvunnit? Och inte you Julafton. on. Mm. You on, fast vi var fattiga och så vidare. Och. Och, och du hade små syskon. Ja, men min bror han var ett och yngre så, det var inte, inte så, så lite. vi var väldigt var nära. Men. Och så kom mormor som tur var. Mormor kom efter en stund för det var någon kvinna som pappa hade lämnat med en, en bekant till familjen. Mm. Så hon var hos oss ett år. Men hon var ju en ung tjej, hon ska ut och ha roligt. Hon ska ta hand om Så att mormor kom till slut. Mm. Men jag trodde att min morfar också följa med. Men han stannar kvar där han bodde. Jag vill inte ta hand om tre ungdomar heller. Men, men du, det, det är så fantastiskt också med din berättelse, Steve, att du att du ändå orkade, med tanke på den här situationen, hålla igång fotbollen. Eller det kanske var på grund av den, att du hittade något annat att hålla på med. Ja, men jag fick ingen färdig gestalt. För att Fotboll var jag ganska duktig på. När jag var uh, 10-11 år, det var mm. jag som vi spelade i bästa lag i hela London. Jag gjorde flest mål. Mm. Men av alla mina lagkamrater, jag var det enda <coughs> som inte provspelade i någon proffsklubb. Um, <coughs> man kan tycka det är <coughs> lite märkligt att man så jag gjorde jag flest mål, spelade i den bästa lag. så fick prova aldrig prov att spela i någon lag alls. Och då trodde jag att typiskt är jag inte tillräckligt bra. Så att jag sa ingenting och att jag hade ingen som kunde backa upp mig på något sätt. Så att man var fortfarande i den där lilla röda pojken. Men jag gjorde det jag skulle göra, jag skulle göra mål. Och det gjorde jag. Det. Du gjorde massor med mål. Jag gjorde med mål. Och, uh, till slut blir det att um, när jag liksom lägger ut skolan och stod jag där, shit, jag, jag har ingen jobb, jag är ung, svart kille. Samhället tycker jag är värdelöst. Jag är bara bekymmer. hur Vad ska jag göra nu? Inga pappa, inga mamma, ingenting. Jag är bara helt ensam. Hur ska, hur ska jag fixa det här? Och sen, det är en grej jag vet att jag är bra på. Jag är bra på fotboll. Mm. Jag vet det. det nu jäklar. Du har in en högre växel, låter det som. Jag, I stort sett. Jag bryr mig inte om någonting annat runt omkring. Jag sa att nu ska jag ja, träna fem dagar i veckan. Mm. Det kunde ju lika gärna vara så att du hamnade i kriminalitet, droger som ju så många min, väljer. Om vi, om vi ska ärligt, min bror han blir sur på mig nu, men jag säger sanningen. Vi var som typ token cheese. Han, jag gick fotbollssidan, mm. han gick på den där på grund av att han, hade ingen, han var väldigt duktig i boxning och han gillade att slåss. så Han tog den här vägen. Mm. Så att han hamnade i... Ja, jag säger inte att det var fel gäng, jag säger inte det, han var fel. Så han uh, var den som var lite ledare och slogs. Och mm. Jag var den där snälla pojken som gick till träning och kom hem. och inte var någon besvär. Så Han gick åt andra hållet, jag gick åt andra hållet. Men, men du, det var ju också så att du fick känna på hur det var att vara svart. också. Trots att du gjorde så många mål så hände ingenting för efter ett tag. Jo, men då visste jag. Om jag hade varit en annan hudfärg och gjort så mycket mål som jag gjorde då har det varit lite annorlunda. För yeah. Det var inte så många svarta spelare som spelade i England då i proffsligan. Det var inte många. Om du ser på 70 och 80-talet, det är inte många. Idag är det en annan. Mm. Min, <laughs> min generation var den generationen som vi fick kämpa igenom. Mm. Att de tyckte att de, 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 de alla svarta, när det de, de, de blir kallt, då går alla in och de vill inte vara med. Så vi var tvungna att gå igenom och fajtas. Men vi är med. Mm. Vi är med när det regnar, när det är, är kallt. De där hemska fotbollsplanerna som man ser från 70 och 80-talet. Du, du hamnade i Sverige, för du blev eh, fotbollsproffs och så blev du köpt? Nej, men jag hade, mina kontrakt hade gått ut i ett lag ja. som jag hade spelat i. Och sen tänkte jag nu, jag nu vill jag se lite annat av världen. Jag vill, jag vill komma ifrån England och bara se någonting annat. Ja. Och då hamnade jag i Umeå. Mm. Så att, och då blev det ju fotboll. Ja. Ja, men det var fotboll ändå. Yes. Jag skulle spela fotboll någonstans, men vad jag skulle spela vet inte. Nej. Sen fick jag en telefonsamtal av en kille som hette Sune Lindqvist. och Då fick jag den här, uh, manliga färdiga allt. Han blev som pappa till mig Han då. blev som pappa. Ja, mm. så att Han hjälpte mig med, med allting och vi blev som goda vänner. Så att det mm. var den typen... som jag hade längtat efter inte längtat, men det är ju, man sökte inte. den. Det, det blir bara så. För att, man aldrig skulle tänka när man bor i mitt i London att man ska hitta en god vän i UMI av alla ställen i mm. Nånland. Alltså, är ni goda vänner? Jo, jag ja. han dog för några år sedan. Men ni var jag, det länge. Ja, men jag försöker göra allting i hans minne. Så när jag gör någonting, jag måste tänka, okej, okay, jag är inga dumheter nu för Suna ska vara sur på dig. Mm. Eller Syna kommer bli bussviken så att det, det sitter kvar. Du har spelat hur många år spelar du sen i Sverige? Jag slutade spela när 2000. Mm. Slutade jag var 2000. Och du har blivit pappa själv för några år sedan, är det ganska många år sedan nu? Jo. Hur gammal är din son? Ja, han är 24. 24. Ja. Hur blev du själv? Du visste ju inte hur man skulle vara som pappa. Du hade väl dåligt förebild kan man ju säga. Jo, det, det hade jag. Men jag tänkte att jag skulle inte vara som min pappa och många andra dåliga exempel som man har sett under tiden. Mm. Så att jag tänkte jag skulle göra min bästa. Mm. Och äh, jämföra med äh, min pappa och vissa andra, då jag gjorde jag ganska okej. Okay. Men om man jämför med en svensk pappa, då kanske oh, du borde ha gjort lite mer. Så att, mm. Men äh, jag tror inte min son är för besviken. på det mesta. Han kanske skulle ha haft lite mer semester, men jag tror att han är nöjd ändå. Du, du, kunde du under de här åren prata om vad du var med om hemma. För ibland blir ju det också något man ska hålla inom familjen, mm. man inte berättar för vi Pratade du om Nej, men, vad du kände? Det är en gången jag egentligen gjorde när jag pratade med min mamma mm. om den här, om pappa. Alltså, var, han, var han verkligen min pappa? Alltså, vi är vuxna personer nu. så alltså, du, du åkte till henne, hon bor i USA. Hon bor i New York. Mm. Alltså, jag var hälsovård i alla år. Mm. Men uh, det är som att hon försöker undvika den frågan. Mm. För när man är tillsammans med någon hela tiden, då måste man prata. Mm. Men hon vill jobba hela tiden, så att vi hade så lite kontakt. Hon kommer att laga mat, som sticker hon. Så jag ställer frågan. Och han, min riktiga pappa, det gör ingenting om du haft en förhållande med någon annan och du strular. Det spelar ingen roll. Men jag vill veta om det var min pappa. För du vill ha en förklaring. Varför ja. just jag? Varför gav han sig på för mig? Jag kan inte säga för när jag ser på min son, jag kan inte ens tänka att jag lyfter händerna och att jag ska slå honom. Jag, jag, jag förstår inte det, hur man kan göra det till någon som, man, som man ska älska. För att, om, barn, om det är två personer som ska älska det mest i världen, det är det mamma och pappa. Mm. Och om du inte får det för någon av de där två, då är man utsatt. Mm. Då kan man må, det är lätt att man hamnar i... Oh, vad som vad helst. svarade mamma? Då? Han svarade inte. Hon svarade ja. Han svar, ja det är det. Alltså, det ljuger. Mm. Det de kan aldrig stämma. I, I min värld, alltså. man ska inte säga att det är mamma som ljuger, men när man är lite upprörd och lite, uh, vill ha sanning. Jag känner att jag fick sanning. Det var inga det var bara det var din pappa, det var ingenting mer. Så att, uh. du, du har ju använt dina erfarenheter och dina goda erfarenheter hur du själv klarar av ditt liv till att hjälpa andra. Jag försöker. När man ser som att unga killar tjejer, och man ser att de behöver lite push och lite stöd, och säger och ibland jag kan jag vara lite hård, i det här, för jag är en ganska direkt person. Jag säger som det är. Jag, kan inte, jag har inte den utbildning som man kan gå runt och säga det fint, fint. fint. Jag kan inte sånt. där, mm. Jag har inte tid för det heller. Mm. Jag säger som det är. Du, du skulle göra så här. Varför det för att det blir så här effekt? Boom, boom, boom. Enkelt. I Enkelt. för att ta en halvtimme och förklara, någonting, för att det blir samma svar ändå. Så jag säger det direkt Sen har man, man håller på med lite grejer. Man hjälper barnhem i Nepal. Som mm. vi, Transparent Aid som vi håller på med. Och, uh, vi hjälper föräldrar. Föräldrar och barn mm. <laughs> så att de har någonstans så kan gå i skolan, de kan ha en framtid och uh, ja, känna att, uh, att någon som älskar dem. på mm. sätt. Men det var inte planeringen att, att jag haft det tufft. Det, det blir så. Man ska mm. göra de här rätta sakerna. Kan man hjälpa någon, hjälpa. Mm. Och fotbollen, den kan man ju inte hålla på med hela livet. I alla fall inte aktiv spelare. Men jag förstår att det är ett stort intresse för oss. Ja, och fotboll har alltid, alltid varit så att det är en stor intresse. Det är bra du säger så där, för folk de tror att man är i fotboll. Man är att man inte kan någonting annat. Mm. Du är fotbollsspelare, du ska inte kunna göra Nej. någonting annat. Och då blir det som förvånat, jaha, men jag vet lite saker också. Jag mm. kan lite mer saker. Vad gör du bara. nu? Vad jobbar du med? Nu jobbar jag på en uh, bemanningsföretag och uh, vi hjälper folk att hitta jobb mm. ute i skolorna. Och sånt där. Mm. Så det är också bra. men Det är skönt att man kan ge någon ett jobb. För jag var också, när jag var ung jag hade jag jobb, jag hade ingen utbildning. och min första jobb var som vikarie på en uh, restaurang. Det var mm. inget roligt. <laughs> det är jättebra att kunna vara en bra förebild. För det saknas manliga förebilder för många idag, i förhållande ja. inte minst Ja, Det kan vara så. Jag tänker, jag, jag, jag tänker inte ofta så att jag är en bra förebild. Jag, jag försöker göra de där rätta sakerna. Man försöker vara snäll med, med alla. Fast det är inte alla som är snälla mot mig va, på något sätt. Men jag ger alla en chans. Jag, är inte, jag ser inte någon hudfärg eller som man kommer från. Jag tar alla som de är. Men sen ibland man kan man fråga sig själv när man sitter hemma. Steve, varför är inte du rasist? Du har gått på så många ställen där folk har ropat på dig. Uh, de har kallat dig svartskalle, allt möjligt. Du går i ett rum, du ser att det ändras när du kommer in. Jag kan ha alla anledningar att inte tycka om uh, uh, en annan hudfärg. Men jag är inte så. Jag är inte född så. Mm. Men, uh, men när jag var typ 16 när jag precis gått ut skolan, Ingen jobb, ingenting, livet var skit... Och många var mina polare, de blev slagna, folk hoppade ut i bilarna som slog dem. så mm. De var svarta och Sen gick man runt med en kniv. Jag hade en kniv också. För jag var ute ganska sent efter fotbollsträningen. Om de hoppade på mig då, då skulle jag försvara mig. Då. Mm. Och jag minns en dag när jag gick på stan och jag, jag skulle bara handla nånting enkelt. Då. Och sen när jag gick. Och Då fick jag en, en spegelbild av mig själv när jag gick. Mm. Och Sen såg jag hur jag såg ut när jag gick på gatan. Jag tänkte, kolla hur jag ser. jag ser så jäkla elak ut. Det är klart att ingen som vill prata med mig när jag ser ut så där. Så så då var jag, som, oh, shit, så jag ser ut sådär. Och sen har jag en kniv också. Och Den dagen sa jag, ska du verkligen vilja döda någon. Jag säger, det är en stor steg att döda någon. Jag säger, Nej, shit. Så jag kastade den kniven på mm. en gång och sa blir jag av någon rasist eller vad det än är, så för det bli. Jag försvarar mig så gott jag kan, men jag ska inte döda någon. Steve, tack för att du kom hit och berättade. Tack för att jag fick Viktiga komma. Viktiga ord. Tack ska ja, tack. du ha.